Jaha, det här blir en liten förhandsvisning och förhandsförklaring vad jag ska göra. Jag ska bygga en rörelsehindrad ramp, rörelsehindrad för mig alltså. Jag är ju inte rörelsehindrad än, men jag bygger den i förebyggande syfte. Jag har fått bidrag för det. Hoppas ingen hör mig. Jag ska gå ovan röret, en ramp ner med vinsch här uppe. Jag ska placera en vinsch här. Det börjar väl om några veckor. Men nu har jag börjat förbereda. Jag ska bygga rampen här på de här borden. Här. Och så har jag gjort upplägg där. Jag bygger den i 2 10-meters bitar. Det ska bli en vagn som går på rampen, som dras av en vinsch. Så den 2 10-meters bitar ska bygga. Den kommer att räcka fram till busken här ungefär. Hänger ut lite här. Jag ska flytta det här bordet hit. Jag ska stå här. Så jag har inte fått bidrag än, men de har beslutat att jag får bidrag till det här. Det är ju en ramp som är till för att man inte ska ramla och halka här på berget. Så att man inte skadas, eller jag. Jag trodde inte man skulle få pengar innan man har brutit benen. Men det gick. Det är rampen med en vagn på. Så jag kommer åka upp här. Fjärrkontroll. Sitta och köra upp här. Rampen är ju för att jag inte ska ramla. Ja, men det är lite förhands bara. Kommer det ju komma filmer på det här bygget sen. Ska hålla till här alltså. Ja, men det är bra så då. Hej då.